Hej och välkomna tillbaka till Rika Toklats Betting TV med mig Ulrik Sandebäck och med en stekhet Oliver Bergman. Idag har vi två matcher på menyn bara och båda matcherna går 18.00. I Schweiz mot Turkiet och Italien mot Wales. Känns lite fattigt nu Oliver med bara två matcher en söndag. Ja, så man jobbar split screen också så man har koll på båda samtidigt. Så nej, man får hålla det 90 minuters glädje istället för, vad blir det, 3 gånger 90 minuters glädje. Ja, lite skillnad. Ja. Vad har du hittat ditt bästa spel idag? Ja, men jag fortsätter hålla Italien i handen. Man kan säga vad man vill här, de har två segrar. Ja, Italien kända för att kanske slå av lite och så vidare och så vidare. Men hemmaplan, alltså jag tror inte, de går som ett tåg just nu. Alltså det är svårt, ska man bara byta då taktik från att ha allt som fungerar och sen ska man bara ställa in bussen. Jag tror inte man kommer göra riktigt det, utan även, ja, visst man kommer rotera lite i laget. Men de som inte har spelat så mycket tidigare, de kommer ju komma in till den här hemmapubliken, kokar i Rom. Och bara köra det, liksom, kommer inte finnas så mycket broms heller för att Italien som redan har två segrar på kontot och 2-3-0 segrar. Så att jag har Italien över 1,5 mål den här matchen också. Idag får vi 1,75 på det. Jag tycker det är intressant i en sån här match där liksom Italien kan släppa ännu mer på handbromsen snarare än tvärtom. De kan liksom spela avslappnat, de kan spela ut och gå på energi. Och det känns som ett vettigt spel. Mm. Precis, då vet vi det Oliver. Och för egen del så hittar jag mitt spel i Schweiz-Turkiet. Turkiet har varit ett av de största besvikelserna i det här mästerskapet. Ingenting har fungerat. Det känns gnälligt och ja, men bara dåligt. Möter nu ett Schweiz som jag tyckte var bättre än Wales i första matchen. Det blir kryss där. Och sen förlorar man ju då mot ditt Italien, får jag nästan säga. Du har ju hyllat dem här nu både inför mästerskapet och under mästerskapet. Det är 3-0. Och det är liksom ingenting att säga om, för Italien är så pass bra. Så att jag tyckte ändå schweizarna såg helt okej ut i den matchen. Håller du med Oliver där? Ja, men jag håller med. Alltså, man ska komma ihåg det. Alltså, det är inte lätt att spela mot ett lag som får det här allt att kugga i. Det spelar ingen roll hur bra. Alltså, när väl kugghjulet stämmer för ett lag som har sådana kvalitet så spelar det ingen roll om det är Schweiz som står på andra sidan eller om det är alltså, Tyskland eller vilket lag det är. Alltså, kuggar det i, då är det svårt att stå emot i sånt här. Liksom, de är som att de blivit liksom, bara tugga på. Slå bort någon pass, löser det ändå. Men som du säger, Schweiz är intressant i den här matchen. Ja, och sen är det så, de har ju bara en poäng så att det är liksom vinna eller försvinna. De tar sig liksom ingenstans på två poäng. Man blir liksom inte bästa, en av tre bästa grupp tre på två pinnar. Så att Schweiz måste gå in, precis som faktiskt Turkiet måste. De har ju 0 poäng i Turkiet och det finns ju chans att man går vidare på 3 poäng då i det här mästerskapet som bästa tre. Men ska ju sägas att Turkiet kommer ju med -5 i målskillnad. Plus då att de har dålig form, så att de helt plötsligt kanske skulle göra en 3-4 mål på Schweiz och sen på så vis bli bästa grupp 3. Nej, det känns ju osannolikt och det känns som att Turkiet har kastat in handduken här. Ja, men framförallt så som det ser ut på slutet när de mest bara sprang runt och gnällde på varandra. Det var ingen, ingen det, där kuggade det inte i om man säger så. Nej, precis så. Nej, men då har vi ju då två fina spel igen. I Schweiz och Italien över 1,5 mål. Båda lagen ger då runt 1,75 och det betyder att vi får 3,06 på dubben. Ja. Den känns återigen väldigt bra. Ja, den känns bra på förhand som sagt. Ja. Och då skulle du säga det här klassiska. Ja, då ska jag säga. Glöm inte att följa oss och prenumerera på YouTube så syns vi framöver. Jajamän, tack så mycket. Ja. Tack. Hej.